här duellen utmanar kokboksförfattaren Johanna Westman mig med sitt recept på köttfärssås. Jag har vitt vin i min. Ja, det är knepigt. Och jag har lite grädde i. Det är också knepigt. Mm. Ja. Det är lite specialare. Ja. Oliver tänkte jag i. Ja. Och sen så tänkte jag i någonting som man i Italien kallar för soffritto. Ja. Det är lök, morötter och selleri. Aha. Jag ska köra med mafioso och köttfärssås. Tjockt med rödvin, lök och vitlök och så bara koka hjärnet. Ja, oliverna är där, de ger lite smak där och ja. Massa morötter, men det där känns inte särskilt. Är det italienskt med massa grönsaker i? Ja, det är jätteitalienskt. Är det? Men det, ja, för det här, för mig är denna liksom, det är gudfadern och det är bara koka och det är maffiasås och sånt. Vad gör du nu för någonting? Du ska inte se det här. För det är pastavatten i såsen. Ja. Så smakar det. Det smakar pastavatten. Lånar du ut din pepparkorn? Ja, det gör jag. Den här har jag sett att du är väldigt rädd om. Ja, men du får låna den. Har du vitpeppar här? Ja, det har jag. Det visste jag ju. Om jag förlorar så är den här fel. Det ser ju riktigt härligt ut. Däremot så har jag inte så, det är lite svårt för mig att hitta köttfärssåsen här bland all spagettin. Här var mycket mer tomat i, mycket mer vinsmak också, mycket mer vuxen i smaken. Jag fick en hel vitlöksklyfta också. Ja. Det är aldrig fel. Det sätter ju fräs på det mesta. Hur känns det? Har du vinnarskallen? Nej, inte det minsta. Nästa. 3-0. Oj, vad jobbigt. Det är ju faktiskt extra jobbigt då. Alltså, så då är det antingen det är faktiskt, så. Ja. Då får man gå hem med så här. Verkligen och främst. Ja. Eller, det betyder att jag vann, eller hur? Det är